du ska lägga bajset här också. Ja, vänta, ska se. Vänta lite. Ja. Så. Fel håll. Jäklar. Lihkku, du har fel håll. Ja. Usch, nu var det inte. Du har fel håll, så du. Så, okej. Go, go, go. Go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Ja, vad duktig du är. Vad duktig du är, Lihkku. Ja. Jo, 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 Lihkku, vad duktig du är, oj, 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 ja, åh, så duktig, hej, åh, vad det går, hej, hej, vad det går, oj, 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 vad duktig, oj, vad duktig du är, kom igen.
inte ha så mycket skit. Ja. Go, come here. Come here. Go. Go. Yeah, spring there. Spring. Yeah, spring there. Spring. Spring, Lihkku. Yeah. Spring, Lihkku. Spring. Go. Yeah. Go. Thank you.
Okay. Kör med henne. Hej, hej, hej. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ja. Åh, vad duktig du är. Åh, vad duktig. Oj, oj, oj. Åh, vad duktig. Oj, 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 oj. Åh, vad duktig. Åh, vad duktig. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Lihkku, Lihkku. Hej, ja. Åh, så duktig. Åh, vad duktig. Åh, vad duktig. Åh, så duktig. Ja, kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Kom igen. Oj, oj, oj. Kom igen, Lihkku. Nej, nej, nej. Kom igen.
kom, nej, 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 nej. Åh, rakt fram. Åh. Kom igen. Oj. Ja, kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Ja, kom igen. Kom igen. Kom igen. Oh. Oj. Oj, oj, oj. Åh, så duktig. Så duktig, Lihkku. Ja, kom. Så. Hej och hå. Två mil. Så. Hej med. Kom nu. Kom nu. Go, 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 go. Spring, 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 spring. Kom igen nu. Nej, kom igen. Kom igen nu. Go, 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 go. Go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 Lihkku. Spring med dig. Spring med dig nu. Go, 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 go. Hej, hej. Oj. Har du inga dubbar? Kom igen. Go. Hey.